Hejsan! Jag har precis avslutat en av mina månfashealingar och många frågor har kommit upp omkring känslor och vilka kristaller som hjälper när man kämpar med vissa känslor. Så sista dagen så kom jag på de olika känslotillstånd som jag har läst om när jag studerade positiv psykologi. Och då kom jag också ihåg den där känsloskalan som bland annat finns i lagen om attraktion och liknande böcker. Så jag tänkte gå igenom några kristaller som kan vara till hjälp i den här videon. Själv har jag en fantastisk bok som har hjälpt mig mycket en period när jag hade en hel del att kämpa med. Och det är den här, Be så ska du få, av Esther och Jerry Hicks. Och i den så finns det också en skala som var väldigt användbar. Den här känsloskalan, den går ut på att visa dig på vilken frekvensnivå du befinner dig på i olika känslotillstånd. För dåliga känslor de vibrerar på en väldigt låg frekvens medan bra känslor vibrerar på en hög frekvens. Det är också här uppe i den högra vibrationsfrekvensen som överflöd ligger och pengar också för den delen. Attraktionslagen den går i grova drag ut på att det du sänder ut är det du får tillbaka. Så det innebär alltså att om du känslomässigt befinner dig på en hög frekvens och utsänder lycka, kärlek och glädje så får du en massa av detta tillbaka på samma höga frekvens. Det vill säga ännu mera kärlek och glädje. Men det här gäller ju alla känslonivåer, så har du konstant ångest så är det den vibration du sänder ut och då är det också det du får mer av tillbaka, alltså ännu mera ångest. Eftersom vi är väldigt känslosamma individer så hoppar vi ju väldigt mycket upp och ner på den här skalan. Ena stunden kan vi känna ett lyckorus som ligger högst upp på listan och i nästa ögonblick så får vi ett vredesutbrott som ligger allra längst ner på listan. Men det handlar inte så mycket om de här kortvariga känslorna, för de kommer och går, utan det handlar om de här sinnestillstånden som vi har till vardags. De känslorna som vi oftast har. Och då ligger vi oftast inom flera av de här känslostegen samtidigt. Och det är okej, för det är precis så det är. För att ligga högst upp på känsloskalans vibrationsfrekvens och leva ett liv i balans, kärlek och lycka så behöver du sträva uppåt om du inte redan befinner dig där. Men det är tyvärr få förunnat. De flesta av oss ligger lite längre ner i känsloregistret och klarar inte av att klättra uppåt allt för många steg i taget heller. För tänk dig den här känslostegen lite som trappstegen i en lång trappa. Det är nämligen lätt att ta 1 eller 2 steg i taget, 3 går också bra. Men för de flesta av oss så klarar vi inte av att ta 4 eller 5 eller 6 trappsteg i ett enda kliv. Lite så är det med känslostegen också. Och då får man ta några små kliv i taget istället. För om du en längre tid har känt dig otrygg, ovärdig och maktlös, alltså känslor som ligger i botten på känslostegen, då är det nästintill omöjligt att hoppa över alla mellanstegen och hamna högst upp och plötsligt bli den här passionerade, optimistiska och lyckliga individen. Så då gäller det att ta sig så många steg upp i taget som man klarar av. Det här kan vara en ganska svår process som tar ganska lång tid. Men för att klara av det så kan du ta vissa kristaller till hjälp. Och det var det här jag tänkte gå igenom idag. Högst upp så har du känslor som lycka, uppskattning, kraftfull, styrka, frihet och kärlek. Är du här då behöver du egentligen ingen hjälp. Men det är lätt att halka neråt om man inte är uppmärksam. Så stenar som hjälper dig att stanna kvar i detta tillstånd, det är bland annat rosa opal, ametrin, manganokalcit, lavasten och selenit. Strax efter den översta känslonivån så kommer passion och sen kommer entusiasm, iver, glädje och efter det positiv förväntning, tro, optimism och sen hoppfullhet. Och den sista positiva nivån är belåtenhet. Det här är egentligen också en ganska okej ställe att befinna sig på, men det är lätt att halka neråt. Så här vill man helst befinna sig på de översta stegen också och gärna steget ovanför då, längst upp. Stenar som hjälper dig på den här nivån det är bland annat solsten, lapis lazuli, mokait, blå bandagat och ametist.
Ja, det här var de positiva känslorna och nu kommer vi till de mindre positiva. Och här vill vi inte vara. För härifrån är det lätt att halka in i en nedåtgående spiral som gör det svårare att ta sig upp ju längre ner du kommer. Här finns känslor som leda, pessimism, frustration, irritation, otålighet, överväldigande, nedtyngd och besvikelse. Här börjar det gå neråt och hit halkar man ganska ofta. Kanske stannar man inte här, men väldigt många känner just de här känslorna. Befinner du dig på denna känslonivån så hjälper bland annat rosa opal, tigeröga, bronsit, chrysokolla och florit. Ännu längre ner på skalan så hittar vi känslor som tvivel, oro, ångest, förebråelse och modlöshet, nedslagen. Oj, här har jag varit och här är det inte kul att vara. Här har vi de känslor som nog är jobbigast eftersom det utlöser ångest. Och här är det väldigt många som befinner sig känslomässigt i längre perioder. Och det är lätt att fastna i den nedåtgående spiralen som blir allt svårare att ta sig ur ju längre ner man kommer. Stenar som hjälper dig här är bland annat guld, obsidian, kaneol, granat, pyrit och zebrasten. Allra längst ner i känsloregistret så ligger känslor som triggar oss att begå brott. Här ligger känslor som ilska, hämndlystnad, hat, ursinne, avund, otrygghet, skuld, ovärdighet och fruktan, sorg, förtvivlan och maktlöshet. Hemska känslor. De här känslorna känner de flesta av oss tack och lov oftast bara ett kort tag. Men det leder oss längst ner till botten om man inte tar sig uppåt på känsloskalan så att man kommer härifrån. För här vill man verkligen inte stanna. Stenar som hjälper dig att få balans och kraft att klättra uppåt härifrån, det är bland annat apachetår, snöfling och obsidian, vit haulit, akvamarin och rutilkvarts. Bär de här kristallerna på dig så mycket som möjligt. Du kan tejpa fast dem på kroppen eller så kan du ha dem i en liten påse som du bär på dig. På natten kan du lägga dem på sängbordet, men vissa stenar kan störa nattsömnen, så känner du att de besvärar dig på natten så bär de bara på dagen. Ja, det var hela känsloskalan det, och vill du läsa mer så kan du gå in på hemsidan, för där har jag också satt ihop färdiga kristallpåsar för de olika nivåer som kan hjälpa dig komma uppåt. Jag lägger länkar här under videon till det. Så tack för att du tittade och lycka till. Hej då!